på Solvalla, 90 var på plats på Solvalla när han tog sin första seger. 1980 med Jarramas. Ja, jag minns det faktiskt. Det som är mest skrämmande är att det känns som att det var igår. Men ja, jag kommer ihåg det mycket väl faktiskt. Det var en liten kille. Vi är lika gamla, jag och Jan, så jag kände... Unga. Ja, unga. Ja. Har hans körstil förändrats mycket, sätter vi till? Alltså lite grann så har han ju det, men han var ju redan då en defensiv kust som lät de andra göra misstagen. Han gjorde inga misstag, utan han sparade sin häst och hade redan då en enorm känsla för hästarna som han kör. Det är ju det han lever på, att han känner exakt vad han håller tummen. Du menar att han inte ens är en bländande taktiker då? Det där kan du menar. Jo, han är en riktigt bra taktiker också. Men jag tror att hans största är den bästa egenskap, det är att han vet. Ja, det är helt enormt alltså. Och han kommer att vinna, så länge han vill så kommer han att vinna en 300 loppar i år. Läggs bak, två från höger tillsammans med Digital Dominance, stegen upp i inledningen för 9 Cambria. Vi har även galopp för 4 Playette Flax och 3 Red Bull Perini. Och heter... Ingles hittar täten med 6 centertimet och han har kommandot för heter Red Love Vici. Digital Dominance som 4 från slutet i klungan och det finns just nu som 3 i andra spår. Intressant är att Niklas Westerholm, 12 Kalashnikov, och kommit riktigt bra på det och det finns som 3/4 och är på gång. Ny ledare är Red Love Vici och där utvändigt finns 12 Kalashnikov. Och då gick ju såväl Torbjörn Jansson som Niklas Westerholm fram körspett. Ja, Torbjörn Jansson vill ju köra ledningen, för han har ju en häst som har gått jättebra i ledningen. Och det här är inget bra över den här långa distansen. Kommer inte Niklas förbi med svängen här nu så då får han ge sig. Mellan tiden första 5 är 19, måttlig är 19, men han är nere på 0,7 tempo och varit ju under i 400 meter. Ja, och vem tror det gotta, säger ni, är som sjätte sjunde man där. Det är ju Erik Adelsson med nummer 11, Digital Dominance. Eller Örjan Kjellström? Nej, det är Örjan Kjellström, menar jag. Niklas Westerholm har plockat upp sin häst. Vad ska han hitta på nu? Ner som 3 på innen bakom 6 centertimer, 4 invändigt, 5 ups face, 1 Red Love Vici. Öppna 1000 meter efter 16,1. Det kostade 13 tempo i 500 meter. 2 i andra spår, 11 Digital Dominance. Bra bit ner i fältet. Först i andra spår, 8 på face, 3 i andra spår. Nummer 13 Counter Fighter. Sist i andra spår, Flemming Jensen med 14 Andrew Ward. Och tempot med där, Anna Kylström njuter säkert att... Ja, han har ju hamnat i andra par utvändigt ifrån ett läge 40 meter bakom. Han går exakt när han tycker... Här går jag före. Ja, han gjorde det. Jag trodde att han skulle gå före där. Men... Var han inte hugget? Ja, det var han nog. Men han räknar också med att Tobbe Jansson måste försöka svara. Han vill ju köra ledningen. Och så kommer det att bli. Och då blir det bra för Örjan Kylström igen. Han har som 3 i andra spår då, 1500 meter har passerat 70 km till en 18. Det ser ut som Magnus Ljusens grupp. Ja, det kommer en Flemming också. Ja, han är på hugget nu, med 14 Andrew Ward. Och vad gör Kylström då? Ja, det måste han gå. Han måste. Han kan inte sitta där och låta alla passera. Han vet ju att han kommer att komma fram utvändigt om ledaren förmodligen är ganska så snart. Kunde det här på lösa mycket bättre för din liten dommarens? Nej, det är från det utgångsläget han hade. Han har inte varit med någonting. Det är nu först han kommer in i matchen. Nu ska vi se vad han gör då. Då André Ward och Flemming Jensen. Jag kyrste och tittade ut förvånat. Vad ska du till fjärdespår nu? Han går fram till ledningen. Nummer 11 till Dominance. Första 2000 meter mellan tilltagen på Red Love Vici efter 1.17,6. Och 11 Digital Dominance som kommit till täten. Utvändigt 14 Andrew Ward. Under avancemang 10 Harry K. Silas med Magnus Nuse. I rygg på ledaren Red Love Vici. Andra ytter 13 Counterfeiter. Harry K. Silas tar sig hastigt fram i tredje spår. Och nu kyrste var på hugget. Ja, han var med här och kan bli överflygad. Ja, han kan bli överflygad där, men det innebär inte att han är slagen. Harry Kinsias, som har blivit allt rappare, tar över kommandot från 11 till 10 Dominance. 3, 15, Thriller, MP. 10 Hurricane Silas går in i den sista kurvan i ledning, dryga längden före 11 till 10 Dominance. Borde han varit mer vaken, mer än ja, det kan man ju tycka. Det var ju lite onödigt att han hamnade i den här situationen.
Ytterslutkurvan, 10 Harry King Silas ledare före, 11 Tilton Dominance. Kinström ut i andra spår och kommer att göra sista slutstöt. Kungar bakom 10 Harry King Silas gör Magna Tjuse, heja fram honom 11. Tilton Dominance finns där längre bakom. Nu är inget grepp kopplat, det är 10 Harry King Silas med favoriten faller. 10 Harry King Silas med Magna Tjuse vinner före Tilton Dominance. Och det var förödande det som hände på sista långsidan där Örjan Kilsson. Om han inte var med inte, det låter jag osagt, men då han tappade ledningen där, då gjorde ju loppet. Och det är ju så imponerande med Fredrik Perssons häst, Harken Sira, som länge var stark, men nu är han ju också snabb. Ja, och ljuset på den där, det fungerade väldigt bra. Inte överraskande, men ändå lite grann, med tanke på hur loppet gestaltar sig. Ja, här finns saker att prata om. Favoriten förlorar och frågan är ju varför. För han var ju bra Digital Dominance. Vad händer här till att börja med, Daniel? Ja, Flemming Jensen på gång i spåren då med Andre Ward och Örjan Silström upptäckte det där. Han var inte med på att Flemming skulle komma med så bra fart. Så Flemming fick ut upp sin häst ganska så rejält när Örjan Silström skulle ut i tredje spår. Och därutav att Flemming Jensen blev nog... Han var inte nöjd med den där incidenten där och att han gick ut i fjärde spår. Ja, alltså den här förlusten, den får han ta på sig och göra den sista. Det är det som är framförallt som händer på sista långsidan när han väl har kommit i ledningen. Här kommer den nya generationen. Jag trampar gasen i botten, Magnus Ljuse. Och han kör ju, för han ser att det går för långsamt där framme. Han tar en rövare och bara kör förbi. Sen har han en jättestark häst, Harry King Silas. Den där kan man skicka iväg. Han stannar inte, utan han är som en... När han väl har fått upp farten, då håller han den in i mål. Redan där var han ju illa ute i kyrkan. Och då trodde man, vi kanske räddar sig ändå. Men det var ju det där misstaget som gjorde att han torskade loppet. Håller du med, Daniel? Ja. Den stora favoriten faller, både Micke och Daniel är eniga om att det är Örjan Kihlström som bär skulden. Digital Dominance springer så fort han kan, där bakom ner längden bakom Magnus A. Ljuse och Fredrik Perssons Hurricane Silas. Det får ni höra till att börja med, Sigrid Fusken. Vad fick du veta, Magnus, inför det här loppet? Det var inget speciellt. Försöka köra lite snällt, det ville väl Fredrik. Jag vet inte om det där. Vad kände du när du satt i den slutstöten då på långsidan? Ja, men det var ju sån tempo och skärpning och den vi var tvungna av går och sen när han ändå fick gå för sig till den fick han väl springa på och satt i ledningen sen lite orolig såklart. Ja, precis. Hur kändes det upploppet mer då? Ja, men det kändes som att Örjan fick smyga mig bra bakom att den skulle bli svårast att stå emot, men han höll verkligen farten med det. Härligt, stort grattis. Tack så mycket. Ja, det var ett lopp som hände väldigt mycket under vägen. Det var bra fart på loppet inledningsvis. Och då satt du och myste dig bak såklart, Örjan. Känslan sen när du fick ta över ledningen, vad säger du om det scenariot? Ja, det kändes väl bra, även om det var ju en liten halvspeed på den långsidan. Och de kan ju alltid sätta sig lite rena till slut, men det kändes väl ändå rätt bra i det läget. I det läget när Magnus A. Ljuse Ulf Olsson kommer rykande fort med Hurricane Silas, fanns det inget svar då eller kom han för fort? Ja, det var ju Magnus i och för sig som kom, men ja, han kom väldigt fort och jag hade som sagt köra en speed och jag hade kanske inte kunnat svara utan då hade jag verkligen fått köra till då, så att, och sen så var det inga fler med så att jag valde då låta honom köra förbi helt enkelt. Om vi får vända blad till det stora slaget RAS igen med Yllers med Åred. Har du varit ute och känt någonting på 4K Unicorn inför det stora slaget? Nej, det är den här för att det är den här som har klättrat genom klasserna